Tackar Roy Andersson med oss. Första initiativet på den här sessionen för oss, det är utvecklingen av dyspetsar för fiberoptiska mätlanser. Det som är problemet idag är att anpassa fiberoptiska mätutrustningen till den extrema miljön som finns inom stål- och metallindustrin. Men vad vi har sett genom nya moderna teknologier som additive manufacturing eller 3D-printing så att säga, är att man kan använda det för att utveckla mer precisa och anpassade system för mätningar av stränggjutningsprocessen och framförallt också i ugnar. Så målsättningen är egentligen att skapa en effektivare produktion genom att använda mer detaljerade mätteknologier och samt också förstås att förbättra de modeller man har för stränggjutning och optimering av ugnar.